bra Ken då. Tja tja, Ronjas videoblogg här. Yes. Ja, vad vill jag ha sagt idag då, Ronja? Vi har haft en trevlig kväll. Fast det var början. Men jag och Victor har haft det jävligt roligt. Och... ja. Vad ska jag säga mer? Jättetrevligt. Druckit rosa champagne. Kommer du ut bild på det? Ljuger, gör hon. Fast det gör jag ju inte. Fram med flaskan då. Nej, din är tom. Det är inget roligt. Ska vidare till krogen. Eller? Kanske. Vad tycker du? Kanske. Nej. Jag vill inte sitta på Hamlet i alla fall. Nej, nej, men vi löser det. Vi går till platå. Ja, klart. Mm, på sig.